socker från din affär. Jag har 7 kilo socker och ett paket jäst. Det renaste råror blir alla vän. Så ställer i flaskan vid ditt element. Där jäser det bäst, det är mitt natt och kämp. Fröjdas och bubblor från glasörens skål. Det känns ingen lukt ifrån den. När stugan har stått där i dagarnas tolv. Slå i mera socker, min vän. Ett kilo bör räcka och låt den sen dra. Tills det slutar ta jäsa och då är det bra. Du har rika skull med den lock som det är. En brunos och rörmokan finner du det. Ett mjukluggat koppolör av tre meter sträng. Du sätter i locket så fling. Det följer en båge i luften kring. Övlistlänken ner i en bling. I hinken ska röret vara böjt i spiral. Som en fylls av vatten så att den blir kvar. Låt röret gå ut genom din botten sen. Och din lappar av den är färdig, min vän. Nu känner du på under din apparat. Till det blir topp i 5 grader hett. Och vill du se att det ger resultat. Det börjar det rinna så lätt. Du ser så högtidigt på röret av moppar. Och provmakar värdet kristallklara droppar. När du kommer vatten in igen. En lida spelatet kör om det igen. Du får 4 liter med styrka som vän. Som viseras i finalen på. Och sen du så vill kan du smaksätta den. Eller drick som det är och sätt på. Nu 9:18 ringer du till. Och jag kommer hem med potatis och till. Det äter i vatten och socker och jätt. Och se med förtröstan mot nästa fest. Tänk du och köper systembolagsprit. Ja då mår du gärna få göra. I kärlek och omsorg och anläggningsliv. Jag trivs när jag själv får köra. Jag föredrar inte fabrikslagad mat. Jag får liter för 3 cent ur min apparat. Vad vet du om det du från bolaget får? Jag vet att den är färsk som jag får.